Polisen har larmats till stadsdelen Skäggetorp i Linköping med anledning av en skottlossning. En man i 30-årsåldern ska ha träffats av flera skott enligt uppgifter till Aftonbladet. Vi har stora polisresurser på plats för att försöka få en klarare bild säger Dennis Strömberg, presstalesperson hos polisen i Region Öst. Flera patruller är på plats för att utreda vad som har hänt. Enligt uppgifter till Aftonbladet ska skottlossningen ägt rum på en restaurang i Skäggetorp centrum. Detta bekräftades senare av polisen. Det är en man i 30-årsåldern som ska enligt uppgifter till Aftonbladet ha träffats av flera skott, bland annat i huvudet. Efteråt ska människor ha flytt i panik, enligt vittnesuppgifter från platsen. Tack för att ni har tittat på Riks.